Vad är en utdelningsaktie? Ja, en utdelningsaktie är ju en helt vanlig aktie bara där att företaget har bestämt sig för att dela med sig sin vinst till aktieägare i form utav vad som kallas för en utdelning. Det innebär att du som aktieägare, du behöver inte göra någonting mer än att bara äga aktien, får en utdelning från företaget i form av pengar in på ditt konto helt enkelt. Oftast görs det här en gång per år, men det kan även ske utdelningar en gång i kvartalet eller en gång i månaden. Låt oss titta på ett exempel på hur det här kan se ut. Vi har Davids Måleri AB här. Eh, bolaget har en utdelning per aktie på 10 kronor. Det innebär att om du äger en aktie så får du 10 kronor i aktieutdelning. Eh, och här har vi något som kallas för direktavkastning. Det här talet får vi fram genom att dela aktiekursen med utdelning per aktie. Så Davids Måleri AB här har en direktavkastning på 10 Detta talet kan vara ganska intressant för dig att kunna jämföra med andra bolag och se hur mycket direktavkastning får du för att äga de här aktierna. En annan sak som kan vara bra att veta om man är intresserad av utdelningsaktier är att om du köper aktier i ett bolag med skatterättslig hemvist utanför Sverige så får man betala någonting som kallas för utländsk källskatt på utdelningen. Att här har vi ett ytterligare exempel. Det ser ungefär likadant ut. Så här som för Davids måleri. Du har en aktiekurs, utdelning på aktie och direktavkastning. Det är inte det viktigaste här, utan det är när du väl får utdelningen. Med dina tio aktier så får du 100 euro i utdelning. Men här är något nytt. Det här är alltså en källskatt på 15 euro. Normalt sett är källskatten 15 procent men den kan skilja sig en hel del mellan de olika länderna. I vår FAQ så har vi en jättebra tabell där det står hur mycket källskatt som dras från vilket land. En annan sak som kan vara bra att veta är att på Nordnet, om du exempelvis har den aktien i kapitalförsäkring hos oss, så hjälper vi dig att återkalla den här källskatten. Annars kan det vara lite, lite jobb att göra med att kontakta Skatteverket. Så att om du har utdelande aktier med skatterättslig hemvist utanför Sverige så löses allting automatiskt i en kapitalförsäkring. Mer om kapitalförsäkring och vilka kontotyper man ska välja finns artiklar att läsa om det på Nordnet Academy också. Om du vill hitta den här informationen sen på våran plattform då hittar du den på våra instrumentsidor. Du söker efter en aktie här uppe eller så kan du klicka in på den via din depå. När du landar på en instrumentsida så hamnar du på översikt först. Så om du klickar här uppe på om bolaget så får du upp den här rutan som heter Nyckeldata. Den innehåller både den bestämda utdelningen per aktie plus en uträknad direktavkastning. Direktavkastningsprocentet som vi var inne på innan kan du då använda och jämföra mot andra bolag. Det var en kort genomgång om vad en utdelningsaktie är. Det finns mer artiklar att läsa om aktier och annat på Nordnet Academy. Lycka till med dina investeringar.